Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra delen gick vi igenom vad som faktiskt hände vid mordplatsen och att riktningen på blodstänken från Olof Palme avslöjar hur Palmeutredningens självutnämnda megafoner har fått alldeles för mycket utrymme i olika forum under så många år. Nu har vi egentligen redogjort för det mesta. Vilka som är inblandade, gärningsmännen, skytten, vapnet, kulorna. Vi har till och med uppgifter direkt från en sydafrikansk före detta säkerhetsagent som redovisat detaljer från Sveavägen som man bara kan veta om man har fått informationen från någon som varit delaktig i dådet. Egentligen är hela mordet, omständigheterna och utredningen klarlagda. Det som i någon form saknas är att det från polisens sida finns någon som kan ge en bekräftelse på att detaljerna stämmer. Som tur är finns det en sådan att tillgå. En missnöjd kriminalinspektör som vägrar göra vilket skitjobb som helst. Så i denna del kommer vi att helt fokusera på polisen Jerker Söderblom, eller affären Söderblom, som Sven Ahner kallade den. När ni väl förstår vilken roll Jerker haft, hur han i sina detaljer ringar in de verkliga omständigheterna, om de samverkande personerna, i kombination med Jerkers egna sagolika, pudlande i rätten, kommer ni förstå hur avgörande uppgifterna faktiskt är. Förhoppningsvis kommer detta naturligt, en gång för alla, att döda alla spekulationer om andra spår som fortfarande flitigt förekommer i olika forum. För att bilda oss en uppfattning om vem Jerker är och vilken roll han har i utredningen börjar vi med att samla lite bakgrundsinformation från källor som är trovärdiga. Här kommer alltså även en liten lektion i hur man faktiskt hittar relevant och bra information runt denna utredningen. Speciellt om man förstår på vilken sida olika personer befinner sig på om mörkläggningsskiljelinjen. Så denna gång kommer det bli en fördjupning av ett skeende över tid, eftersom det är enda sättet att verkligen bilda sig en uppfattning om bakgrunden till vad som senare händer. Just denna händelse är så pass avgörande och samtidigt så missförstådd att det verkligen behövs en ordentlig genomgång för att alla ska förstå hur illa det har varit att missa det här och samtidigt förstå hur även denna händelse har mörklagts. Så poängen handlar om att verkligen ifrågasätta vilka egna källor du själv använt för att lyfta fram detaljer, samt hur dessa personer har formulerat sig. Det finns en risk för att du kommer att chockeras över verkligheten. Avsnittet blir denna gång långt. Men eftersom allt hänger ihop, var det dumt att dela upp informationen. Så ni får själva pausa om det blir för mycket, och fortsätta senare. Ändå är det inte ens i närheten av hur långt det tagit att gräva fram informationen, som ni säkerligen förstår. Vi börjar kort med vad Sven Ahner skriver om affären Söderblom.
Vi kommer in i kanalen programmet sedan Borgnäs först redovisat bland annat det märkliga hovrättsförhöret med kriminalkommissarie Jerker Söderblom, som under 1987 skrivit en promemoria där han konstaterat att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form under samverkan av flera personer. Ett uttalande som Svea hovrätt önskade förklarat, eftersom det ju knappast passade in på den tänkte ensamme gärningsmannen Christer Pettersson. Jerker Söderblom fick nu under ett antal hummanden berätta för den förundrade hovrätten att det här var överdrivna ord, alldeles för starkt. Orsaken till hans formuleringar skulle ha varit att han ville ha ökade spaningsresurser. I dagens resningssituation framstår affären Söderblom i klar relief, onekligen. Vi läser även vad Gösta Söderström skriver. PKK-spåret inte helt förbrukat. PKK-spåret ansågs inte helt förbrukat för Palmeutredningen, utan drevs vidare av en särskild arbetsgrupp hos SÄPOs terroristrotel med Walter Kegö som chef. Till en början hade man till sitt förfogande en stab på ett 30-tal polismän, men många valde snart att hoppa av. I gruppen ingick, förutom Kegös vapendragare Jan-Henrik Barling, även en kriminalinspektör vid namn Jerker Söderblom. En av de viktigaste arbetsuppgifterna var att slutföra undersökningen av vittnesuppgifterna kring mordplatsen vid tidpunkten för mordet, något som Hans Holmér tidigare hade avstyrt. PKK-experterna fastnade särskilt för tre vittnesmål som tyckte stödja deras uppfattning om att kurderna var inblandade. Den 4 december 1987 upprättade Jerker Söderblom en promemoria i vilken han drog slutsatsen att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form under samverkan av flera personer. Dessa skulle ha varit av utländsk börd, stammande från ett område avgränsat i öster av Iran, i väster av Marocko och i norr av Bulgarien. I samband med rättegången mot Christer Pettersson åberopade dennes försvarare, Arne Liljerås, upp denna PM, då dess ordalydelse, ju tvivelsutan, motsäger teorin om den ensamme gärningsmannen. Jerker Söderblom kallades in och avlade ett häpnadsväckande vittnesmål, i vilket han erkände att han helt enkelt hittat på det hela för att Säpo-gruppen skulle få mer resurser till att utreda PKK-spåret. Trots att hans PM torde ha sammanfattat hela utredningsgruppens uppfattning, tog nu denne kriminalinspektör på sig hela skulden för detta falsarium. Denna rådiga insats till förmån för polisens och åklagarnas PKK-spår ledde inte till någon reprimand. Den biträdande rikspolischefen tyckte tvärtom att det var rakryggat från Söderbloms sida att stå för vad han gjort. Jerker Söderblom hade också visat sig vara Palmeutredningen behjälplig även i andra viktiga sammanhang. Han fick bland annat arbeta med kontrollen av vittnesuppgifter som pekade på en eventuell polisinblandning i mordet och kom att vara till stor nytta när det gällde att samla in underlag till en fällande dom mot Christer Pettersson. Att Jerker Söderbloms insatser rönt uppskattning från högre ort visar inte minst hans befordran till kriminalkommissarie. Vi läser även vad kriminalkommissarien Elving Gruvedal, som varit chef vid Stockholmspolisens tekniska rotel, skriver i sin bok Den slutliga sanningen om Palmemordet på sidan 23 och framåt. Här bör beaktas att även Lisbeth Palme i förhör nämnt olika tänkbara grupper, bland annat Sydafrika, men av förklarliga skäl var det inte möjligt för Säpo att agera utomlands och framförallt inte i till exempel i Sydafrika utan utrikesdepartementets medverkan. Apartheidregimen föll inte förrän 1994. Ingemar Krusell var emellertid inte den enda som ändrade sig. Kriminalkommissarie Jerker Söderblom, som tidigare var involverad i en undersökning och som också senare ingick i Palmegruppen, upprättade den 4 december 1987 en promemoria som han senare kom att ändra uppfattning om, men fakta kvarstår. Vi anser dock ha funnit tecken på att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form under medverkan av flera personer. För att till fullo förstå innebörden av det som står skrivet i promemorian måste man ha bakgrunden klar för sig och bland annat läst in sig i ärendet.
Genom penetrering av promemorian avslöjas mer än vad någon ansvarig kan ha tänkt sig. Jag ska nu klara ut begreppen. Den 1 september 1987 tillsatte byråchef PGNS en säkergrupp som skulle göra en begränsad undersökning i avsnittet Sveavägen för att utröna om det fanns något som tydde på att mordet utförts av den turkiska organisationen PKK. Anledningen bör ha varit att PKK hade varit Hans Holmers huvudspår, så åtgärden var ju motiverad. En bidragande anledning kan också ha varit att Svenska Dagbladet den 27 maj 1987 avslöjade att mordet på Olof Palme organiserades från Sydafrika och utfördes av en grupp ur det fruktade sydafrikanska poliskommandot. Mördargruppen bestod, enligt de uppgifter informatören fått fram, av tre män. Männen var rekryterade från det beryktade sydafrikanska poliskommandot KVO-et, sedan 1985 omdöpt till COIN. Undersökningen, som PGNS tillsatte, bör ha varit tänkt som komplettering till Säpos promemoria av den 24 april 1986, där det fastslogs att makarna Palme varit övervakade. För att återgå till den aktuella promemorian avslöjar Jerker Söderblom att efter genomgång av vittnesförhören, samt efter att de själva genomfört nya förhör och rekonstruktioner, fann de inget som varken talade för eller emot att mordet utförts av kurder. Detta var ju väntat, men här avslöjar ju Söderblom att gruppen gått igenom samma vittnesförhör som de jag kommer att referera till, i min genomgång av materialet, och dessutom att gruppen gjorde nya förhör och rekonstruktioner, som utmynnade i att de fann tecken på att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form, och av flera personer. Det framgår också att promemorian är grundad på signalementsjämförelser av lämnade vittnesmål och här bör särskilt lyfta fram Jerkers formulering om att signalementsbeskrivningen kan bli fylligare om den beskrivna av någon anledning dragit till sig vittnets uppmärksamhet. Detta bör man ha i särskild åtanke när man läser vittnesförhören om det som hände vid biografen Grand och de som borde ha blivit huvudvittnen. Anneli Korhonen och Margareta Storhök. Detta var ju klara besked. Undersökningen var slutförd enligt Säpos operativa chef PGNS direktiv, men nu uppstår den viktigaste frågan i hela utredningen avseende Christer Pettersson. Det här materialet, nya förhör och rekonstruktioner som utfördes och som fastslog att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form finns inte med i det offentliga förundersökningsmaterialet, så frågan blir enkel. Vart tog det nämnda materialet vägen? Promemorian är stämplad Svea hovrätt 14 september 1989. Den här promemorian är alltså inte den som Säpo upprättade den 24 april 1986, det måste man ha i åtanke. Men resultatet av undersökningen överensstämmer utan tvekan med Säpos promemoria från april 1986. Här måste också beaktas att Säpo hade de bästa förutsättningarna att utföra en sådan undersökning och att den gjordes i relativt nära anslutning till mordet. Av hovrättens dom framgår att Jerker Söderblom var kallad av åklagare att vittna om promemorian, som inte var i överensstämmelse med spaningsledningen och åklagarnas uppfattning. I ett normalfall borde det ha varit försvarsadvokaten som kallat Söderblom, men åklagarna var förutseende. Det var nödvändigt att få bort handlingen. Den 20 september 1989 hördes Söderblom i hovrätten och förnekade allt som stod i promemorian, troligen, kan man tänka, till åklagarnas stora belåtenhet. Det var ju många åklagare inblandade och de lyckades. Men det skulle vara intressant att veta hur de resonerade. Så här förklarade Söderblom inför hovrätten det som stod att läsa i promemorian. Jag har inte påstått i den här PM att det är organiserat. Jag har aldrig någon gång påstått att, eller alltså uttryckt, att det här är organiserat, att vi kommit fram till detta. Jag har sagt att det var intressant det vi höll på med. Jag använder ord som preliminär och tecken på.
Preliminär står ju då i förhållande till att materialet var ju inte genomgånget på Sveavägen, så man kan ju inte föra en slutlig analys om någonting som inte är färdigt. Beträffande den här hypotesen så får jag säga det då, att när man jobbar så brukar man försöka vara entusiastisk, och då kan man också uttrycka detta. I det här jobbet så händer det ofta att man tycker, nu är vi rätt, nu går det bra, nu kan det vara på väg åt rätt håll. Och det har jag uttryckt i det här, men inte bara i det här fallet. Jag tror att jag vid minst 10 tillfällen har uttryckt att nu är vi på rätt väg. Det har varit fel alla gångerna, det har det varit. Här inställer sig en stilla undran. Hur var det med vittneseden? Jag lovar att säga hela sanningen, intet förtiga, tillägga eller förändra. Var den glömd? Nu var det, av förklarliga skäl, ingen kommentar i hovrättens dom till Jerker Söderbloms vittnesmål. Det var väl, kan man tänka, för magstarkt för att kommenteras. Ja, hur var det nu i verkligheten? Kände Jerker Söderblom till Säpos promemoria från den 24 april 1986? Den var visserligen hemlig och väl bevarad av hans Holmér, men Söderblom måste väl ändå hört talas om den och innehållet då han var knuten till Säpo. Den här aktuella promemorian bör, som jag tidigare nämnt, vara en uppföljning. Materialet på Sveavägen var ju inte genomgånget, påstod Söderblom inför sittande rätt, men gruppen stöder sig på vittnesförhör och i promemorian redogörs det gruppen kommit fram till. Tydligare kan det inte bli. Nu var det emellertid inte bara det här falsariet, vilket också är återgivet i bröderna Putiainens bok, och det var inte någon vanlig kriminalare som framträdde till Söderbloms försvar, utan självaste dåvarande biträdande rikspolischefen Ulf Karlsson, som en kort tid var spaningsledare efter Holmers sorti. Han uttryckte sig så här enligt ens Thomas Lisinski, den 23 september 1989, som sökt upp Ulf Karlsson för en kommentar. Att kriminalinspektör Jerker Söderblom i promemorian kom med osanna uppgifter när han påstod att Palmemordet utförts i organiserad form föranleder inte till någon disciplinär åtgärd från den dåvarande spaningschefen Ulf Karlsson. Ulf Karlsson anser inte att promemorian skadat mordutredningen eftersom den inte ledde till någon åtgärd från spaningsledningen. Promemorian hade ju ingen förankring i verkligheten. Jag tycker det är rakryggat av Söderblom att han nu har talat om hur det gick till, så att det kan ställas undan ur rättegången. Man häpnar. Som spaningsledare hade Ulf Karlsson, så vitt jag kan förstå, inte läst ett enda vittnesförhör avseende brottsplatsen eller biografen Grand, men han måste väl ändå ha tagit del av Säpos promemoria av den 24 april 1986 om övervakning av makarna Palmes bostad. Som biträdande rikspolischef och rikspolisstyrelsens ansvar för säkerhetspolisen borde han väl ändå insett det allvarliga i detta. Som biträdande rikspolischef talar han för rikspolisstyrelsen, landets högsta polismyndighet. Detta slår ju alla rekord i dumhet och en fullständig avsaknad av sunt förnuft. Jerker Söderbloms promemoria av den 4 december 1987, som presenterades i hovrätten, blev inte vidare omnämnd i hovrättens dom, vilket tyder på att hovrätten genomskådade falsariet i vittnesmålet. Söderblom skulle alltså satt sitt namn under en osann handling i utredningen av mordet på Sveriges statsminister. Detta är alltså Elvin Gruvedals slutsatser och kommentarer, vilket medför att man får ta till sig av det som är relevant, men samtidigt förstå att slutsatserna kan vara missvisande. Men att Elvin verkligen finner affären Söderblom intressant, råder det inga tvivel om. Vi fogar länk till Jerkers PM och till Säpos PM från den 24 april 1986 i avsnittsbeskrivningen. Nu när vi satt in Jerker och Jerkers PM i ett sammanhang från några olika källor, som i alla fall befinner sig på rätt sida mörkläggningsskiljelinjen, så kan man nu utföra en djupare analys och själv försöka bilda sig en uppfattning om vad som faktiskt står i Jerkers PM. Men bara genom att förstå hur åklagarna väljer att själva kalla Jerker till en pudling
och att en biträdande rikspolischef är nöjd med att Jerkers PM nu kan städas undan ur rättegången gör ju att man blir väldigt nyfiken på vad Jerkers PM egentligen innehåller. Speciellt som vi nu vet hur arrangerad rättegången verkligen var. Vi går alltså igenom den promemoria som Jerker skrev och som det blev sådan trabalder om i hovrätten. Vi läser först igenom dokumentet, trots att många säkert redan gjort det. Det kommer förhoppningsvis att beskriva hur vi gör olika analyser av ett material och kanske ges här en möjlighet att bättre förstå hur man kan göra saker på ett metodiskt sätt. I september 1987 fick gruppen i uppdrag av byråchef P.G. Ness att i förundersökningen kring mordet på statsminister Olof Palme göra en begränsad undersökning av avsnitt E, Sveavägen. Direktiven till gruppen var att försöka utröna om det i detta avsnitt fanns något som tydde på att mordet kunde ha utförts av den turkiska organisationen PKK. Efter genomgång av vittnesförhören samt efter det att vi själva genomfört nya förhör och rekonstruktioner har vi inte funnit något som talar för eller emot att mordet skulle ha utförts av kurder. Vi anser oss dock ha funnit tecken på att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form under samverkan av flera personer. Dessa personer, som iakttagits i anslutning till mordplatsen, är av utländsk härkomst. Av vittnesuppgifterna kan man direkt eller indirekt sluta sig till att personerna kommer från ett område avgränsat i öster av Iran, i väster av Marocko och i norr av Bulgarien. Denna preliminära analys grundar sig på signalements jämförelser av lämnade vittnesmål. Dessutom har vi försökt bedöma logiska kopplingar mellan olika vittnesmål. Beträffande de enskilda vittnesmålen har vår ståndpunkt bland annat varit att ett vittne normalt endast kan lämna en diffus bild av en person som man inte haft närmare anledning att registrera. Däremot kan en signalements beskrivning bli fylligare om den beskrivna av någon anledning dragit till sig vittnets uppmärksamhet. För att komma till ännu större visshet huruvida mordet var organiserat eller ej, krävs en fullständig genomgång av materialet med direktiv att försöka fastställa detta. Som stöd för eventuella nya direktiv bifogar vi vårt eget arbetsmaterial och hänvisar i övrigt till åberopade förhör eller muntlig redogörelse. Jerker Söderblom. Läser man konkret i dokumentet så är det precis som Christer Petterssons advokater påpekar i hovrätten, väldigt uppdelat. Det är små stycken som är uppdelade och har avgränsningar. Jämför gärna med den andra promemorian. Så vi plockar ut vad som är det viktiga i varje del. I första stycke handlar det om att det var byråchefen i september 1987 som gav uppdraget att göra en begränsad undersökning av avsnitt E, Sveavägen. Det var alltså ett uppdrag från byråchefen att göra ett begränsat uppdrag av avsnitt E. I andra stycket är det väldigt tydligt att det var ett direktiv att bara undersöka om det i detta avsnitt fanns något som tydde på att mordet kunde ha utförts av den turkiska organisationen PKK. Mycket viktigt. Det var alltså ett tydligt begränsat uppdrag från byråchefen vad det skulle handla om. Det skulle bara utredas om PKK låg bakom mordet. Alltså inte utreda mordet i övrigt. I tredje stycket summeras hela uppdraget mycket tydligt, genom att kallt konstatera att de inte funnit något som talar för eller emot PKK och mordet. Det är alltså slutsatser efter att gått igenom tidigare förhör, samt att ha gjort nya förhör och rekonstruktioner. Här är det mycket viktigt att stoppa. För det är nämligen det Jerker gör i sin promemoria. Hela uppdraget är avklarat här. När det gäller direktiven från byråchefen. Det finns här ingenting som talar för eller emot PKK. Och det finns här ingenting om att Jerker behöver mer resurser för att fortsätta utreda PKK, som många vill göra gällande. PKK är utrett och utagerat. Allt underlag är inräknat. Det är nämligen i fjärde stycket som det magiska ordet dock kommer in. Det är något helt annat Jerker hittat när han har gått igenom materialet.
Vi läser alltså i det fjärde stycket att Jerker och hans grupp tycks ha funnit tecken på att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form under samverkan av flera personer. Här kommer en mycket viktig aspekt i analys av information och innehåll. Det handlar om att fundera över vad det egentligen kunde ha stått om något formulerats neutralt. Det står alltså inte att det finns tecken på att mordet utförts i organiserad form. Vilket hade varit ett mer neutralt uttryck för något som man skulle vilja titta mer på. Här formulerar sig Jerker med begreppet med största sannolikhet. Det är mycket starkt och egentligen inte ens något som håller något öppet. Här finns helt enkelt inget utrymme för något tvivel. Varför detta är viktigt handlar om att det inte är något som egentligen är möjligt att komma vidare med, som Jerker senare i hovrätten ger sken av i sin promemoria. Jerker hävdar dock att det är precis bara den formuleringen som är överdriven. Det är inte slutsatserna som är överdrivna. Så med Jerkers största sannolikhet, så är mordet organiserat i samverkan av flera personer och definitivt inte en ensam gärningsman. Det som verkligen avslöjar att det inte bara är påhitt och fantasier handlar om att Jerker i nästa stycke till och med begränsar från vilket område som personerna kommer ifrån. Då måste man ha en aning om vad man faktiskt grundar denna stora sannolikhet på. Varför begränsa det till ett avgränsat område om du vill ha mer resurser? Göra en förutsättningslös utredning. Om det inte finns en viktig poäng i den avgränsningen Jerker lyfter fram. Så i femte stycket kommer så inramningen, som märkligt nog inte innehåller en avgränsning i söder. Vi återkommer mycket snart till beskrivningen av detta område. I sjätte stycket så kommer så Jerkers preliminära analys och förklaringen på hur Jerker och hans grupp kommit fram till slutsatserna. I sjunde stycket handlar det lite allmänt om hur man kan värdera vittnesuppgifter. I åttonde stycket kommer till slut det som handlar om att vilja komma till ännu större visshet än Jerkers tidigare, med största sannolikhet. Det som skulle kunna tolkas som att Jerker vill ha mer resurser för att göra en total genomgång. Men som det formuleras är det för att få nya direktiv att verkligen göra det. Syftningen är på direktiv som vi redan i det andra stycket fick förtydligat att det första direktivet bara handlade om att utreda PKK. Det här stycket handlar om att få fria händer att utreda om mordet var organiserat utan någon begränsning. Att det handlar om direktiven blir såklart även tydligt i det sista stycket när Jerker hänvisar till det material som är lämnat som ska ligga till grund för ett nytt direktiv. Men kom ihåg att det har alltså ingenting med PKK att göra. Denna slutsats har andra dragit felaktigt. Så, varför är alla dessa nyanser och formuleringar så viktiga? Är det inte bara tolkningar och petitesser? Nej, för det finns något som mycket bättre beskriver det som Jerker korrekt uppger i sitt PM. Så, vad handlar det här om? Det handlar om hur en mycket missnöjd kriminalinspektör som fått det mycket provocerande idiotdirektivet att utreda om PKK ligger bakom mordet på Olof Palme, trots att inspektören Jerker Söderblom vet precis hur hela mordet gått till. Det är därför som Jerker tydliggör att uppdraget var direkt från byråchefen med direktiv att begränsa sig till PKK. Något som Jerker inte finner något stöd i. Men han hittar andra saker som med största sannolikhet tycks tyda på en organiserad form. Eftersom Jerker faktiskt begränsar sig till ett specifikt område så blir det då intressant varför han väljer ut det han gör. Tittar man i källmaterialet till Jerkers PM finns det väldigt lite som förklarar de länder han väljer ut och som avgränsar området. Visst finns det i underlaget uppgifter om någon som uppger, troligen marockan. Någon arab, någon grek och sydländskt utseende. Det vet vi redan att vittnet Claes Brevits har hänvisat till, men han har ju faktiskt sett Theo, så det stämmer ju. Men tittar man närmare på de andra uppgifterna, rör det sig om män i ljus rock, långt från mordplatsen eller vid tidigare tid, innan klockan 23.00.
Då är ju inte ens walkie-talkie-observationer intressanta. En uppgift som Almblad låter Jerker lyfta fram i hovrätten. Vidare finns det lika många signalement som säger svenskt eller nordiskt. Blonda personer, sändre färgat hår. En korsning mellan Fläcksnes och Björn Gustafsson. Det finns helt enkelt inget underlag för att dra de slutsatser om området som Jerker, med största sannolikhet, har gjort sina avgränsningar till. Någon från Bulgarien eller Iran finns inte alls i underlaget. Så, var kommer uppgifterna ifrån? Det blir väldigt tydligt när man väl vet vilka som faktiskt är inblandade i mordet. Eftersom Theo från Kreta är inblandad, så avgränsar Jerker det i norr till Bulgarien. Det mycket intressanta med just det valet är att ovanför Grekland finns det flera länder Jerker kunde valt, som Albanien eller Jugoslavien. Men att han väljer Bulgarien är för att det är det landet som ligger rakt ovanför Kreta. Så Jerkers avgränsning i norr antyder verkligen att han vet vart den inblandade sydafrikanska haren kommer ifrån. Det är nämligen precis det som också förklarar varför inte Jerker ger en avgränsning i söder. Därför att då skulle han behöva ange Antarktis i sin antydande avgränsning, eftersom gärningsmännen kommer från Sydafrika. Att Jerker ger avgränsningar i öst och väst är egentligen oväsentligt, även om det kan vara bra att begränsa det till rätt världsdelar så inte spridningen blir allt för stor. Så det är här det blir väldigt intressant med Jerkers avgränsningar. Han förklarar helt enkelt i sin promemoria att jag vet precis vilka som är inblandade i mordet, så sätt inte mig på att skenutreda om PKK ligger bakom mordet. Så hur vet vi att det verkligen är så att Jerker vet mycket mer än han vill ge sken av? Helt enkelt genom att gå igenom en av de rekonstruktioner som han gjort tidigare och som en viss åklagare även var delaktig i. En rekonstruktion med ett vittne, som det tidigare utlovades att vi skulle återkomma till. Den mycket viktiga rekonstruktionen som Jerker gör är nämligen med vittnet Claes Breivitz. Den genomförs 10 november 87, alltså månaden innan Jerkers promemoria lämnas in i december. Som tidigare förklarats kan man inom vittnespsykologin göra enkla kontroller för att förstå om vittnesutsagor är normala eller avviker. Det gäller som tidigare nämnts även hur en förhörsledare väljer att fokusera i ett förhör eller en rekonstruktion. Det intressanta med Jerker är att han knappt är intresserad av de detaljer som vittnet uppger om mannen han sett komma springande. Jerker lägger mycket mer tid på att låta vittnet berätta om alla polisbilar och hur märkligt poliser beter sig, och vad som händer utöver den ursprungliga händelsen med den springande mannen, som vi nu vet är Theo. Redan i fördelningen av förhöret förstår vi att Jerker vill lyfta fram det som har med mörkläggningen att göra, vilket är precis det som även genomsyrar hans promemoria, som han sammanställer. Läser man rekonstruktionsanteckningarna är de otroligt detaljerat och noggrant utformade. Där det verkligen framgår hur noga Jerker är med att förklara avbrott och varför saker i förhöret sker. Här visar Jerker en otrolig kunskap och korrekthet, på gränsen till överdrivet, jämfört med andra rekonstruktioner i utredningen. Det blir fort en mycket tydlig bild av att det är tiden som ska förankras med hur rekonstruktionen ska gå till. Det är 23 och 20 som är ankaret som vittnet får utgå ifrån och som ska beräknas till när han möter den springande mannen. Det är alltså 23, 25, 14 som Claes ser den springande mannen. Han beskriver mötet med mannen och hur långt som man såg mannen försvinna på Rensgatan. Men här stoppar vi innan Claes fortsätter. Här vore det helt naturligt i ett förhör att man samtidigt som man gör en rekonstruktion frågar vittnet om detaljer. Speciellt som han är i den miljön han befann sig i på kvällen. Varför frågar då inte Jerker något om kläder, mössa, springstil, om han hade något i händerna? Det spelar ingen roll att uppgifter finns i tidigare förhör. Man ska alltid fråga centrala detaljer vid varje förhör, just för att se om dessa förändrar sig eller är tillförlitliga. Jerker frågar bara om blicken och att deras ögon möttes.
det finns ingen som helst information i det som går att kontrollera. Det är anmärkningsvärt avvikande. Vidare kommer nämligen det som blir mycket mer intressant för Jerker. När polispiketen kommer. Det klockas i rekonstruktionen till 50 sekunder senare, till 23:26:05. Vi har alltså en polispiketbuss, som kör långsamt, rimligen utan blåljus, eftersom vittnet inte minns det, på Tegnérgatan från riktning Sveavägen och upp mot Åsen. Drygt 2 minuter innan poliskommissarie Gösta Söderström hörde områdeslarmet på radion, när han är på Kungsgatan, på väg till mordplatsen. Märkligt att Jerker helt lämnar de centrala delarna i vittnet Claes Brevits uppgifter från kvällen, om mötet med den springande mannen, för att fråga om polispiket detaljer. Vidare händer nämligen något mycket anmärkningsvärt i förhöret och rekonstruktionen. Det är precis när polispiketen kommer på tal som åklagaren Almblad ger sig in i diskussionen och Jerker bara backar av. Det är som att Jerker bara vill lämna över ansvaret för att gå vidare med frågor om bussen till åklagaren. Almblad undrar då om vittnet Claes sätter ihop polisbussen med den springande mannen. Trots att bussen åker åt ett helt motsatt håll mot vart Theo tar vägen. Claes nämner även den andra polisbilen och åklagare Almblad använder den mycket märkliga formuleringen "Vi kan väl ta den också." Att använda "väl" i detta sammanhang väcker frågetecken. Självklart ska man lyssna på en ljudinspelning för att verkligen höra hur det betonas, men det låter varken intresserat eller seriöst. Mer uppgivet och kallt konstaterande. Mycket tyder på att Jerker har lyft fram rekonstruktionen precis dit han vill, och nu får åklagaren bestämma om de även ska fortsätta utreda polisbilarnas förehavanden. Då tar Jerker vid igen och fortsätter med detaljerade frågor om poliser. Vidare handlar det om hur Claes berättar för flickvännen och hur de rapporterar saker. Här tydliggörs även fler märkligheter i polisernas ageranden med att inte ens ta emot ett vittnesmål direkt, vilket borde vara en mycket bättre förutsättning, utan det hänvisas till telefonen för tipslämning. Vidare gör Jerker en till övertydlig sak, för att antyda att man kanske borde låta vittnen få läsa igenom vad som antecknats tidigare i deras förhör. Jerker låter nämligen vittnet Claes få läsa sina egna tidigare lämnade uppgifter och Claes reagerar på den sista formuleringen i förhöret, att han inte sagt att han inte skulle känna igen personen igen. Är det inte märkligt att en sådan, dörrstängande uppgift, än en gång dyker upp, sist i ett förhör, i denna utredning? Den så otroligt viktiga uppgiften om ett vittne faktiskt har möjlighet att peka ut en person eller inte. Anmärkningsvärt. Detta är ett förtäckt hot av Jerker som vet att materialet i utredningen är förvanskad. Vidare trycker Jerker på att klockan som vittnet Claes använt sig av som referens går mycket exakt, vilket ska framhäva att förhöret verkligen är förankrat korrekt i tid. Så polisbilarnas förehavanden enkelt går att tydliggöra. Summerar man hela denna rekonstruktion så finns det många anmärkningsvärda saker som händer. Flera delar är korrekta och väldigt bra genomförda. Men mötet med den springande mannen är anmärkningsvärt lite utredd, och detaljer om mannen frågas det inte ens om. Det är på gränsen till tjänstefel, men avslöjar såklart vilken agenda Jerker har haft för rekonstruktionen. Att förankra tiden i märkliga polisbilar som i samband med den springande mannen sakta åker förbi Claes. Redan här visar alltså Jerker att han har full koll på vad som är avgörande märkligheter i det här fallet, och att han skulle kunna tydliggöra det. Grovt uppskattat innehåller 3 sidor av 9 information om polisbilarna i denna rekonstruktion. Av det kan man dra rimliga slutsatser om vad fokus varit i förhöret. Andra märkligheter i utredningen är att Claes uppger att han dagen efter lämnade uppgifter på mannen han mötte. Men det finns inte registrerat i något förhör. Det första är från den 13 mars 86. Undrar vad det första tog vägen.
Det är uppenbarligen så att Jerker har hittat ett vittne som han kan knyta polisbilarnas märkliga förhavanden till tiden både innan och efter områdeslarmet. Varför kan ju även fråga sig varför inte Claes blev stoppad på mordkvällen redan och tillfrågad om någon springande person på platsen. Då hade Theo kunnat blivit inhämtad på förhör tidigt på kvällen. Kanske är även det väldigt avslöjande med en mörkläggande utredning. Jerker vill i och med detta visa för åklagaren vad han vet och hur han kan lyfta fram de detaljer han såklart redan vet allting om. Det här var Jerkers sätt att visa sig insatt, duktig och noggrann inför åklagaren Almblad. Något som han sedan blev belönad för med både kommissarietitel och det stora förtroendet att förhöra en helt oskyldig, misstänkt statsministermördare i en kommande arrangerad rättegång. Så, nu när vi väl förstår bakgrunden till Jerkers promemoria och vad han egentligen vet och kan lyfta fram, både mot en byråchef på Säpo och för åklagare Almblad vid en vittnesrekonstruktion, så blir det mycket intressant att förstå vad som faktiskt händer innan Jerkers promemoria dyker upp igen i hovrätten. Det är nämligen så att bara ett år efter att kriminalinspektören Jerker Söderblom skrivit sin promemoria, där han upplyser om vad han faktiskt vet har hänt, så får Jerker det mycket viktiga arbetet att genomföra förhören med Christer Pettersson. Och i det allra första förhöret med Christer Pettersson så är Jerker Söderblom helt plötsligt kriminalkommissarie och inte längre inspektör. Så det var verkligen något som hände mellan att Jerker fick skenutreda PKK till att han blev en av de viktigaste förhörsledarna i den arrangerade rättegången mot Christer Pettersson. Att åklagare Almblad var en av tre åklagare som drev hela den rättegången kan mycket rimligen ha spelat en roll för Jerker, som i rekonstruktionen med vittnet Claes Brevitz verkligen visade vad han visste och vad han gick för. Det är här man måste ställa sig viktiga frågor. Vad gjorde Jerker i sin promemoria? Han fick ett uppdrag från byråchefen att utreda kurders inblandning i mordet. Det avskriver Jerker helt i början av sin promemoria, men lyfter samtidigt fram något helt annat som det finns mycket tydligare belägg för, och som till och med kan avgränsas i ett område. Det är bara kallt konstatera att Jerker helt gått mot en byråchefsdirektiv. Jerker kommer med slutsatser som det inte finns stöd för i materialet, och som definitivt inte har med kurder att göra. Ändå blir kriminalinspektören, en kriminalkommissarie, under året fram till förhören med Christer Pettersson börjar. Räcker inte det som belägg för att det andra som Jerker lyfter fram faktiskt är det som stämmer och som gör att han får det ansvaret framöver? Självklart finns även den aspekten att en förhörsledare som ska få en oskyldig person att framstå som skyldig måste givetvis veta vad som egentligen hänt. Då kommer vi äntligen till förhöret med Jerker i hovrätten. Det är så mycket att ta upp i detta förhör som är så intressant att lyssna på. Det är i princip 30 minuters njutning för en person med intresse för vittnespsykologi. Men vi får begränsa oss och lyfta fram avslöjande delar. Att Jerker är intelligent och har förberett sig noga inför förhöret behöver nog inte tydliggöras så mycket. Men det talar för sig själv när Jerker får en enda fråga av åklagaren och sedan pratar helt själv, oavbrutet i 13 minuter. Det som är intressant är att Jerker inte bara tänker pudla. Han trycker flera gånger på att uppdraget inte var förutsättningslöst, precis som i hans promemoria. Några kudder gick det inte att hitta som det fanns belägg för. Jerker passar även på att lyfta fram en massa märkligheter i utredningen om vittnen som inte hörts. Vi lyssnar. Men det vi däremot fann, det var det att E-avsnittet var inte färdigt för att göra några analyser. Vi hittade två stycken vittnen från mordplatsen som inte var överhuvudtaget hörda. De hade i och för sig inte någon framträdande roll, men de har befunnit sig på mordplatsen. Jag tror att det var någon väninna som då har sagt att henne behöver ni inte höra för hon har inte sett någonting. Jag tyckte det var fel i alla fall.
Vi tog också en vittnesuppgift som var felplacerad ungefär 300-500 meter och även på fel sida av Sveavägen. Det var inte heller bra. Vi ansåg att det fanns allt för många telefonförhör. Alltså det vittnet och man håller förhör med vittnet på telefon. Och i flera av de här fallen så var man osäker på om vittnena var tillfrågade om alla saker överhuvudtaget. Jag fick en känsla av att de var inte riktigt uttömda. Det är rätt skarp kritik. Jerker fortsätter att hävda att han presenterade detta för palmutredningen, men det gjordes inget och när det väl gjordes fick inte han vara med. Så, det slutar med att det bara var en hypotes och att han överdrev hur intressant det var för att få utreda mer. Men det är sedan, det blir mycket intressant, när advokaterna tar vid i förhöret och ställer de mycket öppna och egentligen enkla frågorna om vilket underlag Jerker hade för slutsatserna. Vi lyssnar på en Jerker som helt plötsligt får mycket svårt att förklara sig. Men något underlag hade det blivit många som ett underlag, som jag sa, det vi arbetade med, det fann vi alltså då intressant. Va? Jag sa att jag också att det var vi har uttryck för och sa att det här kan vara rätt. Men jag sa att det är som så att det finns för stora luckor i detta material som vi hade för att det ska vara riktigt bra. Men är det viss bakgrund? Ja, men det räcker ju med... Ja då. Visst kan man gå in och titta på det, men gör man inte detta för sig, jag tror att man kan få fram nästan vad man vill om man går in i det här materialet och tittar, om man inte är förutsättningslös. Men det är väl ändå viktigt att du lutade verkar åt att det kunde vara på det här sättet? Ja. Det var alltså att jag tyckte att det här är alltså intressant. Det kan vara på detta sätt. Men det är inte som så att jag fann det så intressant så att jag gjorde en sammanställning av det och påstår så här är det. Det finns ingen grund för att göra överhuvudtaget. Men när uttrycket med största sannolikhet återger det där verkligheten? Nej, jag har sagt att detta är enligt min uppfattning, jag använder det provokativt. Det är väldigt starkt och för starkt i förhållande till vad vi egentligen hade. Dels är det fullständigt undersökning i de här gränserna. Jag har redovisat de här uppgifterna till Paul Johansson. Och man har alltså tagit hänsyn till detta och tittar fullständigt igenom Sverige. Varsågod. Du nämnde tre exempel här, vittnesmål som gällde kretopåg. Men om man går därutöver, kan på något sätt en exempel på vilken typ av iakttagelse, vilken typ av information som ni hade, eller du hade som grund för de här, som du tyckte tecken på och sannolikt och organiserad form om du förstår. Kan du redogöra för rätten ungefär vad det är för sorts iakttagelse? Nu är det 2 år sedan jag jobbade med det här materialet. En person syns utanför en bil på Grand exempelvis. Kan vara här, det blir så enormt svårt för mig. Jag behöver titta på materialet för att kunna säga någonting sådär. Det finns ju möjlighet att göra det. Men när två bilar utanför Grand resulterar i det här scenariot i att en person av dessa kan vara sedd borta vid Tunnelgatan. Gå ut en av dessa bilar. Men det vittne som då i slutskedet är, han har gett olika färger på den här bilen. Det här är så häftigt. Nu minns han inte. Han behöver anteckningarna med mera. Det är sådant svammel.
Hans förberedelser inför förhöret handlar alltså bara om hur han ska försöka pudla till promemorian. Han missar helt det faktum att det inte finns någon vettig koppling mellan slutsatserna och underlaget. Tyvärr fastnar advokaterna något senare i walkie-talkie-diskussioner, och som även domaren reagerar på. Samtidigt blir det då tydligt precis vad som egentligen står i promemorian. Att den är uppdelad och att stycke 4 och framåt inte alls har med Kudde att göra. Vi lyssnar. Jo, advokaten rör sig nu ganska långt ifrån bevistemat, tycker jag. Ja, bevistemat är ju för att höra underlag för den här slutsatsen som har... Ja, i fjärde stycket, ja. Ja. Och det är ju frågan då om i vad mån sådana här iakttagelser kan ligga till grund för den slutsatsen. Det var något annat. Det var inte bara det här med PKK-iakttagelser eller vittnesiakttagelser som rörde... Nej, det har ju inte varit. Det var ju frågan om det här med påståendet om att det har varit i organiserad form. Ja. Vilken form, så att säga, det har inte... Nej, det var tydligen så att det avsåg just det här. När det skrevs så avsåg man tydligen just. Ja, men varför har vi uppfattat att det skrivs som det sätt att man gör åtskillnad här? Och det gäller PKK så säger man på ett sätt, och när det gäller organiserad form så uttrycker man på ett annat sätt. Det är ju så det är formulerat här i promemorian. Ja, det har jag fattat i sådana frågor. Får jag fråga vittnet då, när i det här fjärde stycket där det står vi anser oss dock har funnit tecken på att mordet med största sannolikhet utförts i organiserad form under samverkan av flera personer. Avser det någonting annat än något mera än iakttagelser rörande som kunde tyda på att det fanns PKK? Anknytning. Det är svårt att säga vilken, om, även om en människa, ett vittne säger att jag tror att det var en turk, så är det kanske svårt att, ja, det förstår jag också. Att man ska säga på det viset. Utan vad det hänger ihop med är att om den vittnesiakttagelsen hör ihop med den vittnesiakttagelsen och den vittnesiakttagelsen hör ihop med den, så kan så att säga detta vara intressant. Jag vet inte, jag kanske missförstår vad advokaten frågar om, men i andra stycket så står det nämnt det här som kunde ha utförts av den turkiska organisationen PKK. Och sen så talar man om vissa vittnesförhör i tredje stycket och så kom man då fram till den här slutsatsen i fjärde stycket. Och då vet jag inte om detta har någonting med walkie-talkies att göra. Ja, vi får väl fråga då en gång. Mitt bekymmer är att ha vittnet kunnat förbereda sig på de frågor som advokaten nu ställer. Det är det jag undrar över. Men varsågod fråga. Ja, jag kan ju fråga rent ut då. Vilka tecken är det som du åsyftar när du skriver så här? Att vi anser oss dock ha funnit tecken på att mordet med största sannolikhet utförs i organiserad form under samverkan av flera personer. Vare sig nu detta är lite överdrivet eller inte, så några tecken måste du väl... Bara. Jag får nästan lov att dra scenarierna. För att göra det till lag, så att säga. Det är väldigt, jag har sagt att, säg så här. Det finns flera vittnesiakttagelser om personer som skulle kunna vara höra ihop här, va? Men de finns ju luckor mellan, om en bil är sedd på ett ställe så kan den sen vara sedd på ett annat ställe. Men det finns inget registreringsnummer som bevisar att det är den bilen, men det kan vara en vän exempelvis. Som vid ett tillfälle står på en plats och sen står på en annan, kommer i en annan situation på en annan plats. Är detta samma bil så kan det här alltså vara intressant, men det är ju inte säkert att det är det. Vilket svammel och totalt undvikande att förklara vilket underlag som finns för slutsatserna. Det är som man häpnar. Det är till och med så att Jerker själv till slut blir frustrerad och irriterad för att han inte ens kan svara på dessa enkla frågor och börjar svamla ännu mer om att walkie-talkie-uppgifter bara kan gälla om det är två vittnen som gjort samma iakttagelse. Vi lyssnar. Så det är riktigt uppfattat då att i vissa fall så har man kunnat få en förklaring till de påstådda iakttagelserna.
Och i andra fall så har man inte fått något. Det finns ingen förklaring till vissa av de här påsarna. Jag kan säga då att det finns, tror jag, i samtliga fall så är det bara ett enda vittne som har sett samma iakttagelse. Det finns inte vid något tillfälle två av varandra oberoende vittnen som gör samma iakttagelse. Det finns en person i en bil som säger titta vad konstigt, eller som säger så har sagt att titta vad konstigt, jag såg en man med walkie-talkie. Det är ingen annan som tittar på den här personen. Så vi kan alltså inte styrka något vittnesmål här och säga att det vittnet har gjort en iakttagelse av en person och ett annat vittne har också gjort en iakttagelse av samma person. Utan från det Skelleftehamnsbrevet kungjordes i pressen så dök det upp en massa iakttagelser om walkie-talkie-män i den här korsningen. Men det finns inte, vad jag kan erinra mig, någon, två vittnen som har gjort samma iakttagelse. Sedan får man inte missa den genomskinligt pinsamma åklagaren Almblad, som är så osmidig att varje gång han tar till orda, är man säker på att något ska läggas till rätta. Så hans frågeställningar om walkie-talkie, som ligger på mordkvällen före klockan 23:10, skulle alltså vara ointressanta för utredningen. Vi lyssnar. Jag hörde inte. Ungefär hur många walkie-talkie-tips det finns sammanlagt i Palmeutredningen? Så nej. Om jag säger att det är ett 50-tal, tror jag att det låter realistiskt. Det är inte omöjligt. Ja, det är ett 50-tal. Den tidpunkt som vi tycker är realistisk att räkna med när det gäller förekomst av exempelvis walkie-talkies och personer i den här korsningen, när jag ser att den börjar? Ja, jag vet att den börjar redan 8-tiden. Ja, det finns tips där. Ja. Men vilket är ur polisiär synpunkt relevanta tidpunkten för att anse tipsen intressanta? Det ska vara 23:10, 23:15 möjligtvis. Varför då? Därför att då är makarna Palme på väg åt det här hållet. Mm. Hur många av de här walkie-talkie-tipsen rör tidpunkten, vet du det, efter 23:15? Jag skulle tro, nej, jag vet inte. Jag kan, nej, det är ingen jag gissar. Nej, du ska inte gissa utan du får ta dem för rätt. Ja, jag vet. Nej, du får ta dem i alla sammanhang. Tack. Det är som man baxnar. Men det stoppar inte där, utan Almblad glänser lite senare med en fråga som rimligen borde ställa upp i VM, i ledande frågor, när han lägger orden i munnen på Jerker och helt ska motivera Jerkers överdrift i sin promemoria. Vi lyssnar. Jag frågar så här, är det riktigt att du, så att säga, i den det trögarbetade klimat som rådde just då, lite grann i desperation försökte få åtminstone den här större undersökningen till stånd. Genom det kan man säga, ja. Mm. Tack. Några andra saker att nämna från förhöret är just att Jerker nämner olika nationaliteter som på något sätt ska vara en grund för hans områdesavgränsning. Tyvärr är det ingen av advokaterna som faktiskt frågar om vad dessa uppgifter kommer ifrån eller varför det inte finns en avgränsning söderut. Jerker nämner marockan, arab, sydeurope, turk, grek. Men då måste man ställa sig frågan vilka i dessa länder hade något mot Olof, om PKK är borträknat. Om det nu var denna grupp av människor Jerker baserade området på, varför var det inte en avgränsning i söder, med exempelvis Libyen? Eller lite längre ner i Afrika? När det sedan ska redogöras för vittnesuppgifter om kurder är det bland annat Mårtens utpekande från en tidning som nämns. Precis den utpekningen som Mårten nyligen erkänt i radio att han suggererade sig fram till i sitt vittnesmål, bara baserat på hur säker Hans Holmér var på att det var han som var gärningsman. En annan anmärkningsvärd detalj innan förhöret påbörjas handlar om varför inte Jerker rättar domaren, som säger kriminalinspektör om Jerker. Varför rättar inte Jerker domaren och säger att han nu är kommissarie? Hade inte du själv gjort det om du stigit i graderna ordentligt och vill ge mer tyngd åt det du säger? Är det möjligen så att han vill mörka, förminska och inte onödigt lyfta fram att han faktiskt stigit i graderna efter sin promemoria? Här är ett orimligt avvikande från ett normalt beteende, rimligen avslöjande, i sammanhanget. Hoppas inte heller ni missar det sista i förhöret, när Christer Petterssons kommentar och fråga på slutet. Det är mycket avslöjande för vad Jerker tidigare sagt till Christer under deras möten och förhör.
Jerker har alltså förklarat för Christer att man inte kan gå på känsla utan på fakta. Men helt plötsligt sitter Jerker och hänvisar till att han har en känsla av att vittnen inte talar sanning. Självklart reagerar Christer på det och ställer Jerker mot väggen, som bara pinsamt snackar bort sig om att i detta fall gjorde han en annan värdering. Grymt bra gjort av Christer. Summerar man vittnesförhöret så har den intelligenta Jerker Söderblom förberett sig väl inför förhöret. Han är så självsäker så att han passar på att framföra kritik mot utredningen i en nästan 13 minuter lång utläggning. Men sen kan han inte svara på de mest enkla frågorna om vad hans slutsatser bygger på. Det är det här som avslöjar Jerker, och problemet för honom är att han inte bara kan ljuga och säga att han hittat på alltihop. Då faller nämligen hela motivet till hans överdrift. Hur skulle Jerker ha förväntat sig mer tid och ett nytt förutsättningslöst uppdrag om han fantiserat ihop saker som inte stämmer med underlaget? Det skulle vara en otrolig risk Jerker tar. Att Jerker skulle gjort det, samtidigt som han helt frångår en byråchefs direktiv om att utreda kurder och för att lyfta fram kritik och beskriva en helt annan slutsats, leder rimligen inte till att man blir befordrad till kommissarie och senare får förhöra en potentiell statsministermördare. Om han fick direktiv för PKK, men sedan återkommer med helt annat uppslag om organiserat mord, med till och med ett område utpekat, vad säger det om Jerkers hängivenhet om att göra som han blivit tillsagd? Är det verkligen en sådan person man vill befordra till kommissarie? Är det verkligen en rimlighet i det? Att han skulle ha överdrivit för att få mer resurser? Hade inte det varit dumt att dissa direktiven och kudder om de bara var ute efter pengar för att utreda mer? Skulle PGNS vara nöjd och ge mer pengar till en person som får i uppdrag att utreda PKK och kommer tillbaka med något helt annat? Självklart är denna pudling hur genomskinlig och uppenbar som helst. Jerker var missnöjd med att utreda ett dödfött PKK-spår och ville visa att han precis visste vilka som var inblandade i mordet. Och hela dokumentet är verkligen uppdelat i en PKK-del och en helt annan del. Allt blir uppenbart att det handlar om att Jerker i sina slutsatser och avgränsning precis beskriver vad det handlar om. Att landet som inte har en avgränsning söderut ligger bakom mordet, men att det är i samverkan med personer från en plats som avgränsas av Bulgarien. Det är en förtäckt och hotfull promemoria. Precis som rekonstruktionen med vittnet Claes Brevits, för att tydliggöra vad han vet och att han inte ville göra vilket skitjobb som helst. Det leder såklart in på den rimliga tanken att det var i samband med rekonstruktionen som åklagare Almblad fick upp ögonen för Jerker och plockade in honom för att hålla alla förhör mot Christer Pettersson. Jerker har då visat att han varit insatt i sanningen och visat att han ville göra mer. Fundera även på vad som händer med Jerker. Efter detta PM får inte hans gäng i uppdrag att göra den utförliga analysen som Jerker skyller på var motivet. Ändå blir han kommissarie och får det helt avgörande uppdraget att hålla i princip alla förhör med en utpekad, helt oskyldig syndabock under arrangerade rättegångar som åklagarna helt styr, med bland annat Almblad i spetsen. Då kan man garantera att Jerker vet om vad som egentligen hände, eftersom annars finns en möjlighet att hela utredningen går åt pipan om inte den viktiga personen som håller i förhören vet vad han ska undvika och lägga fokus på. Att Jerker fått den möjligheten stämmer väldigt bra med att han blir kommissarie mellan hans promemoria och den insatsen han gör i förhören. Då kan man fråga sig om det inte var just denna promemoria som avgjorde sakerna. Både att han egentligen visste vad som hade hänt och att han hade en förmåga att uttrycka sig hotande med det. Att sedan åklagarna valde att kalla Jerker till hovrätten var smart. Lyssnar man på förhöret så får Jerker själv i egen takt hålla sin utläggning. Det begränsar försvarets möjligheter sedan att själva fråga om detaljer som kan anses redan vara uttömda. Här är det rimligt att anta att just för att Jerker namndroppar några av nationaliteterna inledningsvis, så är det därför som försvaret inte ens frågar om bakgrunden till det,
eller varför det inte finns en avgränsning i söder. Tiden för att advokaterna ska få möjlighet att ställa sina granskande frågor begränsas även då, vilket antyds när domaren börjar undra om de frångår ämnet. Det finns trots allt en normal tidsreferens för förhören, vilket en sammanställning av flera vittnesmål vittnar om. Åklagarna hade ju heller inget val, som de tidigare gjort, att bara gömma undan ännu en poliskommissarie, som de gjorde med Åke Rimbån inför rättegångarna. Jerker låg ju bakom de flesta förhören mot Christer Pettersson, så det hade blivit svårt att byta ut honom. Men den stora skillnaden är att Jerker redan visste om sanningen och att han var villig att befinna sig på mörkläggningssidan. Han hade ju tidigare gjort sin karriärmanöver via sin promemoria och var inte rädd för att visa sina chefer att han visste vad som verkligen hänt. Allt avslöjas såklart i de detaljer som lyfts fram i hans promemoria och i de förhör han gjorde. Uppmanar verkligen alla att lyssna ordentligt och flera gånger på Jerker Söderbloms vittnesmål under rättegången. Lyssna på alla nyanser och formuleringar. Hur diskussionerna mellan Jerker, åklagaren, advokaterna och även domaren och Christer Pettersson utspelar sig. För en person med intresse för vittnespsykologi är detta förhör rena julafton och troligen det mest avslöjande i hela materialet från rättegångarna. Självklart är det så att den som avsiktligt försöker sätta dit en oskyldig person är väl medveten om vad som verkligen hänt. Så vi plockar ut ett exempel på en av diskussionerna från ett förhör mellan Jerker och Christer Pettersson, som Borgnäs tar upp i boken En iskall vind drog genom Sverige. I ett av slutförhören blev Christer provocerad av förhörsledaren Jerker Söderblom, som kastade fram följande påstående. Det första skottet avlossade du först mot Olof Palme och han erhöll därav sådana skador att han senare avled. Det andra skottet avlossades mot fru Lisbeth Palme och träffade hennes kläder. Jag hör vad du säger. Med stöd av de vittnesmål som nu föreligger så påstår jag detta. Jag hör vad du säger. Medger du eller förnekar du att detta är riktigt? Det åt helv, det är alldeles fel. Men sex av varandra oberoende vittnen kommer med de här påståendena. Ja, jag vet inte. De ska frågas ut inför rätta. Inför domstol ska de frågas. Men varför? Ska du fråga mig om det, vad människor har för motiv? Vad har jag för motiv att mörda Palme? Tala om det för mig. Varför skulle jag mörda Palme? Varför? Inget svar. För jag har inget motiv och jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag göra det? Här ska det läggas till att Borgnäs kommenterar i boken meningen med sex oberoende vittnen som att det är en osann uppgift från Söderbloms sida och att den sannolikt är avsedd att mjuka upp Pettersson. Här går det istället med vetskap om hur mycket Jerker egentligen vet att göra en annan tolkning av att Jerker pressar Christer att erkänna, likt den rejteknik som poliser ibland använder för att få en person att erkänna med fiktiva uppgifter, vilket är olagligt i Sverige, men inte i alla länder i världen. Det är avsiktligt, smutsigt och totalt rättsvidrigt, precis som hela åtalet mot Christer Pettersson. Som tur är det Christer han har att göra med, som inte bara bryter ihop och erkänner. Stackars Christer, för vad han fick utstå. Som ni förstår är det alltså väldigt viktigt att välja rätt källor att hämta sin detaljinformation ifrån. Men det räcker oftast med att bara förstå vilken sida av mörkläggningsskiljelinjen som dessa befinner sig på för att göra ett bra urval. Att sedan dessa personer drar felaktiga slutsatser är enkelt att se igenom när man väl förstår bakomliggande motiv och orsaker. Men det är minst lika viktigt att välja bort de källor man vet befinner sig på mörkläggningssidan. Så för att tydliggöra det kan vi även lyfta in en sådan persons uppgifter i det viktiga sammanhang vi precis redogjort för. Så här kan det vara intressant i sammanhanget att även lyfta in vad Gunnar Wall skriver om den mycket viktiga och relevanta händelsen
affären Söderblom i sin bok Mörkläggning på drygt 900 sidor. Efter att citerat Jerker och andra personer på sidan 382 så kommer då Gunnar till formuleringen på sidan 858 om Jerkers insats. När målet kom upp i hovrätten visade det sig att Liljerås inte helt gett upp sina försiktiga strävanden att visa att mordet kunde varit organiserat. Men sorgligt nog var han fast i samma ofruktbara taktik som tidigare. Han gjorde visserligen inget försök att höra Barling. Däremot åberopade han Jerker Söderbloms promemoria där det påstods att vittnesuppgifter pekade på att mordet förövats av en grupp personer som här stammade från ett område avgränsat i öster av Iran, i väster av Marocko och i norr av Bulgarien. Det var inget lyckat drag. Som tidigare berättat svarade åklagaren med att kalla in Söderblom. Och han erkände bredvilligt att han fantiserat ihop sina slutsatser för att ge ökat utrymme åt PKK-spåret. Nu när ni vet vad som ligger bakom finns det oerhört mycket anmärkningsvärt att kommentera i Gunnars formuleringar. För det första har inte Jerker alls bredvilligt erkänt att han fantiserat ihop sina slutsatser. Märk väl, i hovrätten, Jerker har ju till och med svårt att förklara vad slutsatserna bygger på. Jerker säger inte att det var fantasier, han säger att promemorian var överdriven. Märk väl under hovrättsförhöret hur Jerker försöker svara på advokatens frågor om vad han bygger detta på, även om det blir svårt för honom. Det är inte så att Jerker hänvisar till att det han redogjorde för var påhittat. Fantasier är Gunnars ord. Att Jerker skulle ha velat ökat utrymme åt PKK-spåret framgår absolut inte av promemorian. PKK-spåret blir i promemorian, i princip, avskrivet och ersatt med en helt annan gruppering som kommer från ett annat område. Att mordet har förövats av denna grupp är det inte heller något Jerker påstår. Han säger att det var en samverkan av personerna bakom mordet som kom från detta avgränsade område. Alla dessa detaljer blir såklart så tydliga när man vet hur Theo och Antosa från Kreta blev inlurade in i detta. Det är även anmärkningsvärt att inte ens Gunnar frågar sig varför inte en avgränsning söderut finns med i beskrivningen. Är inte det ens värt att kommentera? Så fundera på hur Gunnar i en bok om mörkläggningen på drygt 900 sidor lägger drygt en och en halv sida åt bakgrundsinformation, den mycket viktiga promemorian, det genomskinliga pudlande vittnesförhöret i hovrätten och samtidigt formulerar sig helt inkorrekt om slutsatserna om det. Är inte det anmärkningsvärt? På vilken sida är Gunnar egentligen? Här kommer möjligen många få en ännu större chock än vad som egentligen hänt med utredningen under alla år. Men det finns bara en person som vägrade låta mig publicera en bild på vittnet Birgitta Wennerlings teckning och Theo från Kreta i en kommentar på hans blogg. Först ifrågasatte Gunnar var uppgifterna kom ifrån och att Gunnar inte ens trodde på dem, vilket var mycket anmärkningsvärt. När jag förklarade att det är material från SVT och utredningen stoppade Gunnar mitt inlägg, alltså bara baserat på vad han själv tyckte. När jag stod på mig och undrade varför Gunnar stoppade detta och inte lät hans bloggläsare få tycka till om jämförelsen mellan bilderna, stängde Gunnar av mig från bloggen i 6 månader, utan att ens lägga ut bilden, för att andra ska kunna kommentera. Jämförelsen gäller alltså bara en inlurad och oskyldig vän till Olof, från Kreta, som till och med har givit sitt ärvda hus till Olof i present. Vi läser Gunnars förklaring på avstängningen. Postum humanitas. Du postade alldeles nyligen en kommentar till den här bloggen, där du med namn och bild pekade ut en av allt att döma ytlig bekant till paret Palme från Kreta, där de semestrade ibland. Personen hade framträtt i en tv-intervju som du länkade till. Du menade att denne kunde vara identisk med grandmannen, och det enda skälet som du framförde för din slutsats var att du tyckte dig se en fysisk likhet mellan personen och en av teckningarna av grandmannen. Jag meddelade dig att jag inte tänkte publicera din kommentar, eftersom den på ytterst lösa grunder pekade ut en person för inblandning i Palmemordet,
men funderade över om jag borde informera bloggens läsare om vad jag refuserat. Jag föredrar att vara så transparent som möjligt. Innan jag hann bestämma mig kom nu denna postning från dig där du fiskar vidare i samma vatten, men i mer inlindad form. Jag tror inte att någon diskussion med dig om vad som är rimligt att publicera här på bloggen kan få dig att förstå eller godta mina synpunkter. Så istället sätter jag dig i karantän i 6 månader. Sedan kan du komma tillbaka om du så önskar. Till dess får du söka dig till andra forum. Nu kanske andra själva kan göra en bedömning av denna serie på YouTube och vad som bara är en ytlig bekant till Olof. Min egen bedömning av fysisk likhet, lösa grunder och där jag har fiskat i samma vatten. Jag har bara påstått att Theo är inlurad och oskyldig, aldrig inblandad i själva mordet. Är inte det något att diskutera i olika forum som ska handla om Palmemordet? Vad säger du om Gunnars blogg? Lägg där till att när det gäller att smutskasta Stig Engström och många andra i fallet finns det knappt några gränser alls. På Gunnars blogg. För att inte tala om hur personerna som fortsätter försöka hamra in att Stig är gärningsmannen, de får fortsätta att uttrycka sig precis hur de vill på bloggen, utan några som helst repressalier. Granska Gunnars blogg i dessa avseenden, så kommer ni till slut att förstå dessa anmärkningsvärda diskrepanser. Sök gärna på alla inlägg som jag skrivit, så kommer du förstå vad jag menar. Så, välkommen till Mörkläggningen i nutid, via författaren till den guldspadebelönade boken, Mörkläggning. Mer om allt detta kommer såklart framöver, i vad som kommer förklara hur vi alla blivit lurade, via synliga och flitigt förekommande personer, som ska kommentera alla utspel och uppgifter som dyker upp. Så, glöm absolut inte bort att det tydligt och genomskinligt finns olika sidor bland källorna, i denna utredning. Välj rätt när du själv hänvisar till detaljer. När ni väl sätter er in och förstår de bakomliggande omständigheterna i denna promemoria, så kommer ni också förstå vilket otroligt bevis detta är, som kommer rakt från Säpo, med en missnöjd polis, som vill göra klart för sina chefer att mig ger ni inget skituppdrag om PKK. När jag har full koll på sanningen och kan visa det genom att precis begränsa vilket område som de inblandade kommer ifrån och att samverkan från flera personer kommer från detta område. Men ta också en stund för att reflektera. Vi har alltså en promemoria från 1987 som innehåller detaljer om ett område som precis beskriver var de inblandade kommer ifrån. Vi har en person som i hovrätten bara får komma undan med det, från 1989. Helt utan frågor om vad områdesavgränsningen faktiskt baserades på. Nu sitter vi här 37 år efter mordet och bara redogör för att slutsatserna i den promemorian som Jerker skrev stämmer väldigt väl in på de personer som var inblandade i mordet. Fundera på hur du har undgått att förstå detta under alla år. Detta helt avgörande och förklarande vittnesmål finns inte ens tillgängligt på nätet förrän nu. Ingen som tidigare grävt i fallet har lyft fram detta som relevant och viktigt. Fundera på vad skillnaden är. Är det engagemang? Är det kanske kunskap? Är det kanske dags att skaffa sig den kunskapen? Reflektera gärna även över den här frågeställningen. Som jag själv har, som jag tvärt emot svaren i Palmeutredningen, förmodligen aldrig kommer få svar på. Under mitt 1,5 år av utredande och bidrag i alla de forum som hanterar Palmemordet, så har aldrig någon ens frågat mig om en lista på böcker inom vittnespsykologi som man kan börja läsa för att lära sig mer. Någon får gärna svara på varför det är så. Det finns hur många andra helt värdelösa böcker att läsa i fallet annars, många som är direkt skadliga, för att söka svaren på vad som hänt. Här är jag just nu, helt oförstående, men får väl lära mig leva med det. Så, när man väl förstår hela affären Söderblom, så förstår man att hela säcken kring Palmemordet och skenutredningen faktiskt är ihopknuten, nu.
Det finns helt enkelt inte någon som är inblandad i mordet på vår statsminister Olof Palme, som kommer från något land norr om Bulgarien och rimligen mer söderut än Antarktis. Den informationen kommer med största sannolikhet, för att citera Jerker själv, inlindad från en missnöjd men intelligent kriminalkommissarie med både insikt i Palmeutredningen och Säpo, och som var så pass viktig att han var den som fick sköta förhören med den personen som skulle utses till syndabock för mordet, och faktiskt blev dömd i svensk domstol för det. Hoppas förklaringen till att detta mord inte är löst långsamt börjar sjunka in hos alla.